Välkomna till dagens FreeCAD-lektion. Jag är ute här i mörkret och knallar lite. Dagens lektion kommer handla om FEM, FEM-analys. Och jag hoppas att ni ska tycka det här är lite intressant och att det kan vara till en hjälp, att ni kan använda det här verktyget för att kolla om era konstruktioner håller. Det kan ju vara intressant. Hur som helst, vi kör igång. Till den här FEM-analysen så kommer jag använda den här det här höljet till bitshållaren som ett exempel då. Och då ska vi välja workbench eller arbetsbänk FEM. Och det första vi måste göra, det är att skapa en sån här analysis container. Så vi klickar på den ikonen och dyker upp här i tabellträdet. Sen måste vi tilldela det här objektet ett material. Och då klickar vi på den här kulan här. Material for solid. Och här i den här menyn då finns det en uppsjö av olika material att välja bland. I det här fallet så vill jag välja PET generic. För det var ju det materialet som jag har printat ut den i. Men det är också så här att man kan göra justeringar på materialet. Alltså ändra materialegenskaper. Och då kan man, dels kan man komma åt och göra vissa ändringar direkt här i menyn. Men klickar man här på Use FreeCAD Material Editor, då kommer man åt alla egenskaper. Och då är det bara att dubbelklicka på någon av de här parametrarna och ändra till något annat som man vill ha. Man kan även göra ändringar och spara som ett nytt material. Alltså att man utgår från ett material som är snarlikt de egenskaper man vill ha. Men man skapar det, sparar det som en ny. man kan även skapa en helt tom från början. Och väljer man en namn. Men jag ska ha PET generic så jag är nöjd med det. Okej. Okay. Klickar ju på OK här. Nu har vi tilldelat material och nästa steg det är att tala om hur sitter vårt objekt fast. Och i mitt fall här nu då, så har jag ju skruvat fast den så den är ju klämd i den här ytan av skruvskallen. Men sen sitter den även fast i den här läppen eller tungan. På båda sidor i den ficka som den är instucken i skruvdraven. Så nu ska vi välja ytor då som den sitter fast i. Och då väljer vi den här. Constraints fixed. Klickar på den här menyn. Och klickar här. Lägg till. Och så pekar vi på de ytor med vänster musknapp. De ytor som vi vill ska vara fixerade. Så. Jag är nöjd. Då har vi valt alla ytor. Klicka på OK. Man kan på motsvarande sätt, man kan välja här och så ta bort om man nu valde fel någonstans eller en ångrar sig. Men nu är jag nöjd, tycker okej. Nu ska vi tala om var vi lägger på belastningen på den här. Och vi kan lägga på belastning på
flera ställen samtidigt. Men jag tänker att den här, den är ju utsatt på det viset att det är lätt hänt att man själv slår i på den här ytan. Eftersom den sticker ut ifrån skruvdragarkroppen. Så jag tänker att vi lägger på en kraft på den här ytan. En utbredd last på den ytan. Då klickar vi på den här ikonen. Constraint Force. Och samma sak här. Klicka på lägg till. Och sen klickar vi på den yta vi vill ha. Och nu säger vi att nu går den i fel riktning. Den ska gå neråt kraften. Och då nu har man fått någon tupp i halsen. Då kan man klicka på omvänd. Ibland kan man behöva tala om en riktning. Då ska man välja någon kant som anger riktningen av kraftpilarna. Då kan man till exempel välja en sån där kant och klickar man på riktningen. I det här fallet så behövdes det inte det. Så, men det får väl vara det då. Det spelar ingen roll. Så, då är jag nöjd. Okej. Nu har vi talat om var den sitter fast och vi har talat om var kraften eller belastningen angrips någonstans. Om vi nu måste vi göra en sån här meshning och då markerar vi body här. Och då tänds, oj, body och då tänds de här ikonerna och det är två olika ska man säga mesh-metoder. Och jag brukar använda den här Netgen. Och jag har inte kunskap att förklara skillnaden mellan de två. Men Netgen, den använder jag. Då får man upp den här menyn. Och då kan man ställa in finheten på meshningen. Alltså hur många trianguleringar det ska vara. Desto grövre, till exempel mycket grov, då blir det ganska så grova och få trianguleringar. Sätter man mycket fin, ja, då förstår ni, då blir det ju väldigt, väldigt små trianguleringar. Så det blir massvis med sådana. Problemet med det är att det kräver mycket datorkraft. Och jag har ju bara en enkel laptop som får väldigt jobbigt om man väljer för fin meshning. Men det är också så att desto finare meshning, desto bättre, noggrannare analys blir. Men jag väljer måttlig. Och man kan även välja en användardefinierad, kan man ta om själv då. Hur den ska se ut, eller hur den ska vara uppbyggd, den här trianguleringen. Men som sagt, jag använder måttlig. Och då kan man trycka här på apply, då kan man se hur det blir. Och så kan man ändra om man vill inte bli nöjd. Då kan man trycka här på apply. Då ser vi hur meshningen blev här nu. Alla de här trianglarna som den delar in ytorna i. Då. Och är det stora öppna ytor, då blir det stora trianglar. För där är ju, som säga, beräkningen inte så. Det är ganska enkelt. Men desto mer radier och krökta ytor, desto tätare blir meshningen. Och det har ju att göra också med att det kan inte sätta en stor triangel heller kanske. Men desto mindre radier och
böjar så blir det tätare mellan trianglarna. Okej, då är jag nöjd med det. Och då är vi klara med förberedelserna kan man säga. Nu ska vi göra själva beräkningen, analysen. Och om då öppnar den här analysen här, klickar på den här filen här ute, så kommer det upp den här solver. Då dubbelklickar vi på den. Och här kan man då välja om man ska ha en statisk eller termomekanisk. Statisk, det hör man ju vad det är för någonting, det är en statisk belastning. Frekvens, då är det en utmattning. Det är frågan om. Och termomekanisk, ja då är det både värme och mekanisk belastning kombinerat. Buckling, det är på egentligen på större ytor som man kan titta på buckling. Ja, och framförallt på metaller. Check mesh, vet faktiskt inte vad det är. Men vad man gör, det är att man gör en sån här, när man har valt, som i det här fallet statisk, så väljer man skriv in fil. Och det går ganska fort att göra. Så det är completed. Sen ska man köra den här Calculix. Och den tar lite längre tid. Och desto finare mäskningen man har här, desto längre tid tar det. Och det kräver en kanske lite kraftigare dator än vad jag har. Tar så där tog 15 sekunder. Och när den är klar och det har gått bra, då får man en grön text där som säger Calculix done without error. Ja, vad bra. Då trycker jag på close där. Så nu är beräkningen klar. Nu kan vi titta på resultatet. Och då är det den här CCX Results som man dubbelklickar på för att öppna upp. Och då kan man välja olika saker att titta på. Man kan titta på nedböjning, alltså deformation, nedböjning, förskjutning. Man kan titta på en total sammansatt eller i enskilda riktningar, X, Y och Z. Och man kan titta på olika belastningar, skjutspänning och andra spänningar. Von Mises stress, det är ju en kombinerad stressberäkning kan man säga, som är sammansatt av normalspänningar och skjutspänning i en given punkt. Och den är väl, fungerar ju inte, eller alltså fungerar ju beräkningen, det blir en beräkning, men den är inte applicerbar på sådana här spröda material, utan det ska vara mer duktila material, metaller, ja, mer elastiska material. Så på en sån här är det detalj som är gjord i PETG, den är för spröd för att det ska ge ett tillförlitligt resultat kan man säga. Men man kan titta på den ändå för att få en bild. Av ska man säga, sammansatta spänningar från Mises. Men vi ska inte fördjupa oss i det här. Det man kan göra det är att nu ser vi ju, om vi tittar på displacement här. Ja, nu vet jag en sak. Jag ser att det var väldigt låga spänningar här. Och väldigt lite nedböjning. Det är bara frågan om några my. I stort sett ingenting. Och det, vi ska göra om det här. Jag missade en sak. Trycker close.
Och så går vi tillbaka till Solver. Nej, fel. Inte Solver. Constraint Force. Ska vi gå in på. Här, belastning. Det står bara en newton. Det är alltså 100 ett hektar. Och det är väldigt, väldigt liten belastning. Men jag tänker om vi lägger på 80 kilo på den där. Och då blir det 800 newton. 80 gånger 10. 800 newton. Okej. Okay. Nu måste vi göra om den här beräkningen. Så vi skriver in fil igen. Och kör Calculix. Och vi väntar en stund. Det gick lite snabbare den här gången. Calculix without error. Okej, okay, close här. Och då tar vi titta på resultatet igen. Nu. Jag tittar på tog fel här. CCX results ska vi välja. Nu brukar jag på det. Nu kan vi se att nu händer det saker. Och visserligen är det bara 2 millimeter den böjer ner. Och drar vi tillbaks det här reglaget. Det här reglaget här så överdriver man deformationen för att se vad som händer. Och man ställer in här vilken faktor man vill och vilket max. Man kan ställa ner den lite grann så att den blir inte så snabb utböjning. Eller deformation. Sen kan det vara svårt att se vad som händer. Så då brukar jag dölja själva modellen som man har bara analysen framme. Så vi kan göra det. Vi tar close där och så börjar vi body. Gissa synlighet, växla synlighet. Vi ser om det har varit bra. Då går vi in på. Vart fick jag kvar den där? Tror jag. Växla synlighet. Växla synlighet. Sådär. Den där gråa, det var mätningen. Men nu, när man har släckt ner modellen då, då ser man ju tydligare vad det som händer. Och då ser man hur den här böjer ner sig. Det här är alltså starkt överdrivet, men man ser vad som händer. Och det är ju det här hörnet här som den böjer ner sig mest. Och desto rörare, desto mer böjer den sig ner. Så det är ju här, i det här hörnet. Men det är ganska måttligt, 2 mm. Ja, men vad är det för krafter då? Då är det krafter, spänningar. Jag kan dra tillbaka den där. Och sen kan vi titta på skoj på den här von Mises. Och då blir det ganska höga spänningar här. 235 MPa. Och vi säger här att när det är grönt här, där är ju väldigt låga. Det är i stort sett inga spänningar alls på här ute. Det här materialet åker ju bara undan. Det blir inga direkta spänningar i det. Spänningarna, de uppträder ju här. Och här är det absolut värst i det här hörnet där. Och även där. Och runt hålet där är det också lite grann
högre spänningar. Men det är framförallt i de här radioövergångarna det blir såna här spänningskoncentrationer. Och det innebär att det här är alldeles för hög belastning. 80 kilo det klarar den inte av. Jag ska säga att brottspänningen på det här materialet tror jag var det kring 40 MPa. Alltså 40 newton per kvadratmillimeter. Det där kan man ju titta då i materialdatat för som ni valde. Kan man ju titta vad, hur mycket materialet klarar. Men då ändrar vi spänningen eller belastningen. Så vi trycker på close där. Jaha, nu kan vi se. Nu när vi får fram. Var den. Jag är osäker på vad jag faktiskt var dolde. Vi får göra så här. Vi får visa synlighet. Visa alla objekt. Så. Sen kan vi dölja de här som inte vi vill se. Visa extra synlighet. Så tar vi bort det här planet också. Visa växla synlighet. Så. Och sen kan vi välja body. Visa växla synlighet. Ja. Den där gråa, det är själva hela analysen. Men nu ska vi gå in och ändra kraften här. Constraint force. Vi får minska den. Vi ändrar till 20 kilo. 200 newton. Okej. Okay. Får vi göra en ny beräkning. Får vi se om den, om det går bättre den här gången. Skriv in fil. Kör Calculix. Så, klar. Det gick bra. Och så tittar vi på analysen igen här. Ska vi kunna välja och dölja. Så, så vi ser bara själva. Nu ser vi. Jag tror att det var någonstans kring 60 MPa som är bra. Men nu var det ju tittar vi ju från Mises här. Tittar vi på när det är spröda material som det här, då får man titta på en spänning i taget. Och då är det 33 MPa i sjuvspänning. Och i normal spänning 75, och det kändes ju lite högt faktiskt fortfarande. Så den klarar inte så mycket heller. Ja, men nedböjning här kan man ju se då, det är väldigt lite nu, det är bara 0,5 millimeter. Men det är så att ett sprött material, den tål väldigt lite. Väldigt låga deformation. Ja, det var väl det jag ville visa. Så. Hoppas att ni tyckte det här var lite intressant. Ja, men sådär. Då har ni fått en liten introduktion till hur FEM-analys görs i FreeCAD.
Jag hoppas att ni tycker det var intressant och att det kan vara användbart. Jag tycker i alla fall att det är användbart. Hoppas ni gillar filmen och så hoppas jag att ni hänger med på nästa kurs eller lektion som kommer om en vecka. Ha det bra! Hej då!